1319. Lösningen till auktionssystemet y är lika med 3x plus 1. och Y är lika med 3 minus 7x får vi när y är lika med 8 femtedelar. Men vilket värde har x? Visa att lösningen stämmer. Ska vi titta. Eh, y ska vara. Vi ska använda först ettan då. Vi säger så här är ettan. Så har vi det här ettan. Ni ser inte det. Men det är inte så stor betydelse. Men i är lika med 3x plus 1 där. Och sen när man är klart med den. Då sätter man värde på i. Så 8 femtedelar. Är lika med 3x plus 1. För att Nämnaren skulle försvinna så jag ska multiplicera allt det här med 5. Så att y är lika med 15x. Addera med 5. Alltså produkten till ett, 3 och 5 är 15. Då så. Nu har vi minus 3 där. Minus 3 där. minus 5. Förlåt. Minus 5 där. Någonting som inte stämmer på min hjärna just nu. Minus 5 där och minus 5 där. Så har vi 15x eller lika med 3. Nu är det där att benämna 15. Med 15. Så har vi x är lika med, Den här är 1 nu. En femtide där. Och Ni kan göra det, vad ni kan göra är att sätta in X i tvåan uh, och får ni i naturligtvis, eller sätta er tillsammans. Eller, gör ni exakt samma i tvåan och se om det stämmer. Att ni får en exakt samma uh, x-värde då. Så vi gör det. Det finns olika sätt att göra, men jag gör så här. 8 femtedelar är lika med 3 minus 7x. Och Jag gör exakt samma. Jag multiplicerar hela den där med 5. Så får jag 8 är lika med 15. Subtraherar vi en produkten av 5 och 7 är 35x. Vi sätter här är det med 15. Vi sätter här är det med 15. Så får vi 7. Den här är 0 nu och negativ 35x. Nej, äh, negativ 7, förlåt. Det där har vi med negativ 35, negativ 35. Det här är 1 nu, så x är lika med, det är också positivt, en femtedel. Man kan förkorta den med negativ, 1 med 7. Den här med 7, den här med 7, så är det en femtedel. Så vi fick exakt samma. Så Det betyder det att, de, att de lösningen stämmer, att y är 8 delar.